Välkomna. Det är väldigt roligt att se att intresset för ny kärnkraft är så stort. Jag som pratar nu heter Per-Oskar Hedman och är kommunikationschef på Fortum vardags. Och det här är ju ett arrangemang vi gör tillsammans med Finlandsinstitutet Power Hour. Och det gör vi därför att, ja, vi är ett finskt bolag, men också därför att energisystemet i allra högsta grad är en nordisk fråga. Och där vi ofta behöver resonera och titta på det som en helhet. Det vi ska prata om idag, det handlar ju om hur vi får det här dubblerade energisystemet på plats. Och med oss så har vi ett antal personer. Och vi ska börja med Carl Hedesén från Quantified Carbon, som på uppdrag av oss har gjort en studie för att titta på vad är det mest kostnadseffektiva systemet, också då modellerat ett antal scenarier. Och med de orden så lämnar jag bordet till dig. Ja, tackar. Varsågod. Toppen. Ja, som sagt, jag har blivit ombedd att presentera ganska kortfattat en sammanfattning av den här studien som vi har gjort. Det är inte bara jag som har gjort den, utan det är ett flertal personer från Quantified Carbon, en här idag till exempel, som ligger bakom det här. Så det kan ju vara värt att påpeka också. Jag skulle då vilja börja med då att säga någonting om bakgrunden till den här studien som vi har gjort. Och det kan vara värt att påpeka här att det vi tittar på, det är ett optimistiskt framtidsscenario. För att vi vill se att den här energiomställningen lyckas. Vi vill inte titta på någon alternativ framtid 2050 där allting misslyckas för att ingen lyckas bygga någonting och så vidare. Utan grundantagandena är optimistiska. Och det gäller över hela brädet. Det gäller till exempel riskdelning för att kunna få ner finansieringskostnader på alla kraftslag till rimliga nivåer. Vi har utvecklingen för kärnkraft och vindkraft, kostnadsutvecklingen där. Den är optimistisk för alltihopa. Vi har också med en väldigt stor andel förbrukarflexibilitet jämfört med vad vi har idag. Och det är någonting som kommer vara fundamentalt för att kunna få plats all den här väderberoende kraften som vi kommer se sen. Och det gäller ju liksom dels industrier, vätgasproduktion, men också hur man laddar elbilar, hur man värmer husen, kunna skifta last fram och tillbaka i tid. Även där har vi optimistiska och generösa antaganden för framtiden. Det här är ju en modell. Det vill säga, i den här modellen så investerar den i ny produktion som ska följa ny förbrukning. Det betyder att i modellen så finns det en perfekt kunskap om att den här förbrukningen kan tillkomma därför att den vet ju att då kommer ju produktionen också på plats. Så fungerar ju inte verksamhet i verkligheten. Jag menar, om man bygger en industri idag som tar 10 år att få på plats, någon annan ska bygga ett kraftverk som tar 10 år att få på plats. Det finns ju liksom en osäkerhet på båda parterna här, båda sidorna. Kommer någon vilja köpa min produktion om jag bygger den? Kommer det finnas någon produktion att köpa om jag bygger min fabrik? Den där osäkerheten finns ju inte i modellen. Det är också väldigt viktigt att liksom ha i bakhuvudet, för att modellen, som sagt, den har ju perfekt kunskap om vad alla andra aktörer gör i en optimering av elmarknaden. Så här ser vår geografiska utbredning ut i modellen. Så vi tittar framförallt på Norden, vi har med Danmark, Baltikum och även Polen, Tyskland och Holland också. Var man drar gränserna i en sån här modell, det är alltid en avvägning. Det är såklart bättre att ta med flera länder, men det gör det mycket tyngre att köra. Allting tar mycket längre tid, så det är en avvägning mellan nyttan av att göra modellen större och den beräkningstid som man i sådana fall får när man gör den större. Och där får man ju avgöra från fall till fall då. I det här fallet så tyckte vi att det här ger en tillräckligt bra bild för att slutsatserna ska vara robusta. Sen vill jag också poängtera här att det här är en optimering av elsystemet med avseende på elmarknaden. Och alla sådana studier, inklusive den här, måste ju också följas sen upp av en grundläggande analys av det faktiska elnätet, de fysikaliska processerna som händer där. Det finns de här N-1-kriterier, det finns svängmassa och så vidare. Så det är någonting man ska ta med sig härifrån, att det här är elmarknaden vi tittar på.
konsumenterna och producenterna vad de betalar varandra. Men sen finns det någonting, liksom, maskinen bakom måste också gå och köra. Och det är liksom nästa steg, men det har det liksom inkluderas inte i den här studien. Det är också en viktig poäng att ha i bakhuvudet. Men som sagt, jag ska inte ta någon jättelång presentation av det här, så vi kommer faktiskt hoppa direkt på först ska jag bara säga hur de framtida förbrukarscenarierna ser ut. Studien är ganska fokuserad på Finland, det är Fortum som har beställt den. Så att här visar jag den framtida elförbrukningen i Finland som vi har i studien. Hur den går från ungefär 87 idag. Så har vi två stycken scenarier. Det lägre blåa här, som slutar på 135. Det motsvarar någon slags, vi kallar det för carbon neutral. Alltså CO2-neutralitet. Finland ska kunna få bort sitt fossilberoende, men det kommer inte vara någon väldigt stor industriell produktion och export av varor, utan det är mer för att klara den inhemska omställningen vad det gäller kanske trafik och uppvärmning och så vidare. Men det blir inte någon större industriell omställning. Sen har vi den röda linjen där som heter Power to X. Och det är då utöver att Finland och Sverige ställer om sin inhemska förbrukning för transporter och så gör man också stora industrisatsningar. För Sveriges del så känner många nog säkert till LKABs planer på fossilfritt stål som kommer göras med hjälp av vätgas. Och det här kommer att dra väldigt stora mängder el. Motsvarande projekt i Finland då skulle få Finland på ungefär den röda banan där upp mot 223 terawattimmar per år. Så det är de två olika framtidsscenarierna som vi tittar på. Och vilken väg vi följer, det kommer ju få ganska stor inverkan då sen på resultaten. Och det är de vi ska börja titta på nu. Som sagt, hur ser då ett optimalt elsystem ut om man tittar på elmarknaden? Och här motsvarar ett genomsnitt av lite olika scenarier för hur mycket ny kärnkraft man tillåter, för hur mycket vi ser på användarsidan. Fortum brukar jämföra det här med tallriksmodellen, och det tycker jag är en bra analogi, så vi snor den, vi kör den här också. För att vi har i princip tre huvudingredienser, och det är då flexibel produktion, vi har billig produktion och vi har baskraft. Och de fyller olika behov här. Billigare produktionen, det är vind och sol. De tillför de nya terawattimmar till den lägsta kostnaden. De har också fördelen att de kan byggas ut väldigt fort. Vi behöver mycket ny el fort. Så där fyller de den viktiga funktionen. Sen har vi baskraften, där har vi till exempel kärnkraft, biomassa, vattenkraft. Det här ger liksom en basplatta för elsystemet att stå på. Därför att perioder när det blåser väldigt lite, det kanske är väldigt kallt, vi har en väldigt hög förbrukning, då kan vindkraftsproduktionen kombinerat med solkraften sjunka till nästan noll. Och då har vi väldigt känsliga situationer där priserna kan sticka iväg till helt astronomiska nivåer. Inkluderar vi då den här basplattan, ja, men då sjunker ju liksom inte den effektiva produktionen av till noll, utan då har vi ändå den att stå på. Och det här är främst i zoner med mindre vattenkraft som den här nya kärnkraften kommer vara liksom fylla en stor roll. Sen har vi flexibiliteten, det får vi inte glömma heller då. Där har vi vattenkraften igen, den kan fylla rollerna både baskraft och flexibel kraft. Men vi tänker också topproduktion, vi kan ha gasturbiner. Batterier som man laddar med solkraft skulle också kunna tillföra flexibilitet. Och all den här flexibiliteten krävs ju då för att integrera då variabel produktion som vi har liksom i den billiga sidan. Men då måste vi också ha ett system som kan följa den. Och en liten utzoomning då på hur två olika varianter av det här skulle kunna se ut. Här ser vi Sverige och Finland idag. Och så tittar vi på två olika framtida scenarier. Det översta då, det motsvarar det här ambitiösa scenariet fast utan ny kärnkraft. Och den undre motsvarar det ambitiösa scenariet fast med ny kärnkraft. Och det vi kan se är att i den undre bilden så har kärnkraften ungefär samma andel av produktionen som idag i Sverige och Finland. Vattenkraftens andel minskar markant. Och det är för att totala produktionen ökar.
Men vi bygger inte ut ny vattenkraft, utan älvarna som finns, de behåller vi. Utan det täcks istället upp av betydligt mycket mer ny vindkraft. Och vindkraften och solkraften då tillsammans, det motsvarar ungefär knappt hälften av produktionen, medan kärnkraft, vattenkraft motsvarar den andra halvan av produktionen. Så det är ungefär de två scenarierna som vi har tittat på där. Vad får det här för inverkan på elpriserna i den här modellen? För som sagt, det är en elmarknadsmodell. Och vi vill gärna ha låga elpriser i framtiden här. Och i den här lägre ambitionen på förbrukarsidan, som inte inkluderar de här enorma satsningarna på ny industri i Sverige, i norra Sverige, då ser vi ett elpris på någonstans 55-60 öre, beroende på om vi tillåter ny kärnkraft eller inte. Så här kan vi egentligen dra slutsatsen att för den ambitionsnivån är det viktigast att behålla den befintliga kärnkraften. Ny kärnkraft blir inte riktigt lika viktigt för elmarknaden här. Vindkraft, den behöver expandera till ungefär 35-40 gigawatt i Sverige, och i Finland någonstans 20-25 gigawatt, vilket då kan, det är betydligt utbyggnad jämfört med idag. Tittar vi istället på den högre ambitionen på förbrukarsidan, Power to X, det ligger ungefär i linje med den ambitionen som regeringen har satt på 300 terawattimmar per år. Det är give or take samma typ av scenario. Där ser vi priser på mellan 55 och 80 euro per megawattimme. Och där ser vi ju då att för att få ner priserna där, så ser vi ungefär en fördubbling av dagens kapacitet för kärnkraft. Vindkraften i Sverige ökar till mer än 40 gigawatt. Även i Finland mer än 40 gigawatt. Så det är ungefär de nivåerna vi ser på oss. En fråga jag får ibland är liksom, hur kan priset gå ner i den här figuren om vi adderar kärnkraft som är det dyraste kraftslaget? Det verkar ju liksom lite ointuitivt. Men svaret på den frågan är ju att om man fokuserar för ensidigt på ett kraftslag, vi tar vindkraft som exempel då, då får vi en enorm kannibalisering av produktionen där. Så att när all vindkraft producerar max, ja, då sjunker elpriset till noll. De får inte ut det här priset, 80 euro per kilowattimme. De får någonting som är mycket lägre i genomsnitt. Och när det inte blåser, ja, då sticker priset upp, men då producerar de heller ingenting. Så att istället, om man har då den här mera avvägda bilden enligt tallriksmodellen, då kommer ju faktiskt systemet i sin helhet att bli mer balanserat. Och det kan man ju notera, det ger också bättre lönsamhet för vindkraften. Därför att det blir inte samma kannibalisering av vindkraftens produktion. Så den kommer också tjäna mer pengar på att vi har ett mer balanserat system med kärnkraft med i bilden. Så det tror jag också är en viktig poäng. Och slutligen då, vad vill vi skicka med från den här studien till resten av samhället då? Det första vi säger här är att vindkraften, ja, den måste fortsätta expandera så långt det är tekniskt och politiskt möjligt. I den här studien så ser vi typ en tredubbling av i Sverige och en upp till en tiodubbling i Finland. Så att bara för att man bygger ny kärnkraft så betyder inte det att man kan liksom ligga på latsidan vad det gäller ny vindkraft. Den är också precis lika viktig i det framtida systemet för att vi ska ro i land med det. Och det är också, jag menar, det är den enda som vi kan bygga ut på riktigt kort sikt. Men här måste vi adressera olika frågor för att liksom få den på plats. Användarflexibilitet, det måste förbättras. Som jag sa från början, det är ett krav för att vi ska kunna integrera all den här vindkraften som vi tittar på. Det skulle inte gå annars. Där vi måste se mycket mer flexibilitet vad det gäller industrier till exempel som producerar vätgas. Att de ska kunna vara flexibla i när de förbrukar, kunna undvika perioder med låg vindproduktion och istället använda ett lager. Vi har tittat ganska mycket på de frågorna åt bland annat LKAB när de expanderar eller liksom planerar att expandera sin fossilfria järnproduktion i norra Sverige. Vi ska inte gå in på detaljerna där, men sammanfattningen av det är väl ungefär att det finns goda möjligheter där för att kunna få den flexen på plats. Men vi kommer också behöva flex från elbilsladdning, värmelager och så vidare.
Sen måste vi också såklart livstidsförlänga den existerande kärnkraften. Det sa ju det här mindre ambitiösa scenariot. Att den blir liksom grundbulten där. Men har vi då det nya scenariot liksom med den här nya produktionen, så behöver vi i storleksordningen fördubbling av dagens kapacitet. Vi skulle också gärna se att man uppmuntrar nya tekniker, SMR:er, som kanske kan producera både värme och vätgas, värme och el. Det är ingenting vi har kollat på här, men det är någonting som ytterligare skulle kunna förbättra den här situationen. Och sen igen, alla sådana här studier som optimerar med avseende på elmarknaden, de måste också följas upp av en ganska grundlig analys av själva elnätet, så att det går att köra, så att det inte blir svart helt enkelt. Så med det, så jag får inte tacka för mig, men vi fortsätter. Ja, så bra. Då börjar jag öppet med en fråga också till dig. Ni har ju då räknat på den här modellen. Vad ser du är de stora utmaningarna? Är det på den politiska sidan, eller vart ser du att det finns utmaningar i modellen? Eller är det snarare att det är svårt att få till en jämn utbyggnad av väderberoende produktion och den flexibilitet som behövs? Jag skulle nog faktiskt säga att den här begränsningen i att producenter och konsumenter inte exakt vet vad den andra gör är en... Det är väl det som egentligen är det mest orealistiska i en sån här modell. Det är väl... Tycker jag är en utmaning i alla fall. Och det är också någonting som jag har hört från. Max, ur ditt perspektiv, vad ser du är, när du ser den här modellen? Vad drar du för slutsatser? Ja, jag håller med om det, att det finns en osäkerhet i verkligheten som inte återspeglas i modellen. Sen kan inte jag avgöra alla tekniska detaljer och sådär i modellen, men om man tittar på det politiska landskapet så finns det ju helt klart utmaningar där, att vi har energifrågan har blivit lite fastnat i ett kulturkrig, skulle man kunna säga, att det finns en sida som är väldigt mycket emot kärnkraft men samtidigt för vindkraft, och sen så en annan sida som är emot vindkraft men för kärnkraft, och där tycker man att det skulle kunna finnas utrymme för en kompromiss där man säger okej, då bygger vi vindkraft och vi bygger också kärnkraft. Men att få ihop den kompromissen kan krävas en del. Sen så tror jag också att det finns ett visst ideologiskt motstånd mot den här sortens samverkan mellan industri och näringsliv. Alltså en gammal klassisk industripolitik. Att den idén lite har... Den är på väg tillbaka nu, men det var länge som den var väldigt mycket ute i kylan. Det ansågs väldigt fult att staten skulle välja vinnare. Man ville att allting skulle vara teknikneutralt, att det var marknaderna som skulle bestämma och så vidare. Och att marknaden, det handlade bara om den här auktionen där säljare och köpare möts. Det handlar inte om elsystemet som helhet, att man måste kunna täcka sina kostnader för produktion och investeringar och så vidare. Så att det finns sådana ideologiska rester som också har lämnat institutionella spår, till exempel hur elmarknaden är uppbyggd. Men det börjar förändras nu, tack och lov, men kanske för långsamt. Michel, Svenskt Näringsliv. Jag ser att nickar instämmande när Max talar. Vad ska vi ha för slutsats av det? Jo, men först vill jag... Dels vill jag bara nicka också till det vi hörde inledningsvis här från dig. Och att det stämmer väldigt väl överens med den analys som Svenskt Näringsliv har gjort, att elsystemet behöver stå på tre ben. Det är både vattenkraft, kärnkraft och vindkraft. Så jag satt och nickade väldigt mycket under din presentation. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om vad behövs då för att det ska komma till stånd. Och nu vet vi ju tydligt att stora delar av industrin, Svenskt Näringsliv, vill vara med och delfinansiera, som vi läste i DN för ett litet tag sedan, på olika sätt. Det saknas ju en finansiell modell. Det är många hjärnor just nu som tror att de tänker på hur man ska kunna finansiera ny kärnkraft. Men att den behövs, det tror jag är väldigt tydligt. Jag tror det jag nickade när du pratade är att det behövs verkligen ett slut på det här kulturkriget. Det tror jag vi är överens om. Mm. Näringslivet behöver ju mer el nu, eller igår, på flera ställen i landet, och då är det bara vindkraft som gäller. Och det står inte i motsättning till att vi behöver ny kärnkraft. Så att allting behövs. Allting behövs. Ja, Jesper, du är ju då kollega till mig också. Mm. Jobbar med att titta på förutsättningarna för just ny kärnkraft. Men det är ju som sagt bara en del av ett system. Vad är din reflektion
över den här studien och resultaten? Ja, nej, men vi är ganska samstämmiga med föregående talare här också. Att, och jag tycker väl att det är en gedigen analys, ett gediget arbete, och vi delar ju, kan man säga, bilden också att vi kommer behöva alla fossilfria kraftslag framåt. Alltså ny vindkraft, ny solkraft och ny kärnkraft. Så vi tror ju att man behöver titta på respektive kraftslag och vad krävs för just det här kraftslaget för att vi ska kunna bygga ut det på ett effektivt sätt och förutsägbart sätt. Och hitta riskdelningsmodeller och så vidare som man tittar på som passar de olika kraftslagen. Så att egentligen en ganska samstämmig bild skulle jag säga. Sist ut, men absolut inte minst, Mattias, ur SVKs perspektiv, vi fick ju en liten brasklapp här med att det här borde också testas och behöver testas ur ett tekniskt perspektiv. Går det att köra? Och det känns som en given fråga till dig. Mm. Nej, men jag tänkte säga till att börja med, jag tycker att man ska tänka så att vi behöver en massa elproduktion, så det gäller ju liksom att ta tillvara på, hur ska man säga, alla möjligheter som finns. Och sen så, jag skulle säga att det kommer att behövas en massa utveckling såklart, och det pågår en himla massa nu. Och det är viktigt, och det är liksom, det innefattar många områden. Det är både teknik och det är marknad och det är lagstiftning och ja, så här. Men det är viktigt då liksom att den här utvecklingen som sker också får, ja, genomslag, om man säger så då. Där exempelvis då, ja, man kan liksom jobba med de här, ja, vissa utmaningar som finns. Men då krävs det också det att man liksom, att det finns incitament för att den här, ja, utvecklingen då ska få det här genomslaget. Och där finns det ju många parter som kan jobba med det där. Och vi då bland annat, vi jobbar ju, ja, med kravställning mot de anslutande parterna. Vi försöker skapa nya marknader, alltså stödtjänster och sånt där. Men där är det också jätteviktigt då att exempelvis, ja, men kallar för värdeberoende produktion, verkligen kommer in och tar del och är delaktiga då i de här marknaderna. Det är ju fundamentalt. Men jag skulle, alltså vad jag säger, det kommer att krävas utveckling, men jobbar man på här så då bör det finnas goda förutsättningar. Men sen en annan sak också, det som jag tycker är väldigt glädjande med den här studien, som av flera tidigare talare varit inne på, det är ju liksom att man presenterar att den här mixen liksom, det är flera kraftslag som är del av den. Det handlar inte om två stycken mot varandra eller någonting. Och det tycker jag är väldigt glädjande. Ja, en tydlig sak i modellen när man tittar på resultatet och tittar på de alla olika delar som behövs, det är ju att den marknadsmodell vi har idag bara täcker en del av det här. Och då tänker jag inte bara nödvändigtvis på exempelvis kärnkraft, utan även på hur får man en vettig marknadsmodell att hantera elbilar, vehicle to grid, den typen av lösningar och dellösningar. Och det här är ju en fråga, du Michelle sa, jag noterade den här debattartikeln som var ute. Men där näringslivet säger vi är villiga att betala. Samtidigt så har vi också haft många aktörer som är ute och säger att det behövs någon form av riskdelning mellan stat och näringsliv. Absolut. Och det är riskdelningsmodeller som man tittar på nu. Det handlar ju om det här som kallas för de-risking, alltså ta bort, hur kan vi minska och ta bort viss risk? Och den risken som är kvar, hur ska den då fördelas? Vad ska näringslivet ta? Vad ska elproducenterna ta? Det handlar också om risk för de som ska bygga exempelvis kärnkraft. Vilken risk ska de bära som leverantörerna? Det handlar väldigt mycket om att hantera risk. Ja, Jesper, vilken risk ska producenterna och de som bygger ny kraft bära? Nej, men vi som Fortum, som ägare och som så där, driftar reaktorer, vi bär ju risker kopplat till just drift, alltså tillgänglighet och den typen av risker. Men sen för att få tillstånd ny kärnkraft så finns det ju en mängd andra risker. Alltså då har vi risker under konstruktionsfas, vi har politiska risker, vi har risker kopplat till långsiktiga intäkter och så vidare. Och där tror jag att det finns ett behov av att titta på riskdelning just då, som också utredningen nu, Mats Tillén, har i uppdrag att göra. Mattias, vi har ju den, alltså det är ju en diskussion som har varit uppe, vilken möjlighet SVK har att köpa tillgänglighet, köpa effekt när, som marknaden inte klarar av att tillgodose.
Vad ser du skulle behövas utifrån ert perspektiv för att hantera balansen, balansfrågorna i nätet? Ja, det är ju lite som jag var inne på förut, att man skapar olika, vad man ska kalla för, ja, marknader då, och där, ja, olika kraftslag då, även de nya budar in, och att man jobbar med det här, om man säger så, och att man använder sig av den, ja, lagstiftning och så vidare som finns tillgänglig. Behövs det någon ny lagstiftning? Jag tror att det behöver en, hur ska man säga, en kontinuerlig översyn av lagstiftningen. Och det är väl ett av de områden som man behöver jobba med, hur ska man säga, inom flera områden här, i och med att vi befinner oss i en sån snabb omställning nu idag. Och då gäller det att allting hänger med här. Och det är ju ett område som är viktigt då för att vi ska kunna vara, ja, snabba, om man säger. Och samtidigt så har vi ju sett nu under, ska säga, vi har gått i ett, kanske inte ett högränteläge, men ett normalränteläge får vi kanske kalla det för, men jämfört med tidigare ett högränteläge. Och vi ser också att en del investeringar, man börjar diskutera, kommer de att bli lite försenade eller inte? Så, och då kommer ju frågan, du var inne på den, Max, lite grann, men hur ska man tänka där? Alltså vilken borde staten ta en ännu större roll? Och hur borde i så fall en fördelning se ut utifrån ditt perspektiv? Mm. Ja, det tycker jag absolut. Och det man har sett nu sedan inflationen tog fart, och den respons som har kommit, är att Riksbanken höjer räntan rakt av för allihop. Och det är ganska destruktivt egentligen, om man vill bekämpa inflation, att man höjer räntan för alla så att det blir dyrare att investera i sånt som på sikt sänker inflationen. Alltså, det finns ju ingenting som skyddar en bättre mot inflation än att ha en säker eltillförsel. Det vi har sett nu är att inflationen har stuckit iväg för att elpriserna stack iväg. Och om man då höjer räntan så att man inte kan investera i ny vindkraft eller ny kärnkraft, så underminerar man det. Så att man behöver någon sorts kreditpolitik. Man behöver bestämma att vissa sektorer ska få billig kredit, för de är viktiga. De kommer sänka inflationen. Vi har till exempel den hela exporten, har man tänkt så alltid, att lyckas vi gynna vår export så kommer vi stärka vår valuta och det kommer sänka inflationen. Så att exporten ska alltid få den kredit den behöver. Och jag tror man behöver tänka likadant med energi, att energi är någonting sånt som alltid behöver byggas ut, att man alltid behöver satsa på det, oavsett om det skulle vara en inflationsepisod där Riksbanken har räntan. Så man behöver kombinera inflationsbekämpningen med industripolitiken, och den här att man använder det mest trubbiga vapnet i verktygslådan, det är också ett utslag av den här marknadsideologin, att allting ska vara så, man ska vara så lite interventionistisk som möjligt, man ska liksom ha så trubbiga verktyg som möjligt, för då gör man inga selektiva ingrepp i marknaden. Det måste man också komma bort ifrån, man måste bestämma att nu satsar vi på det här energislaget. Men vad det gäller det som jag nämnde, att man kan producera både värme och el och kunna vara flexibel i det beroende på vad elpriset är, då pratar vi troligtvis om de små reaktorerna. Att prata, åh, vad härligt, nu hör jag min egen röst, så underbart. att samverka, de här mjukare delarna, det är faktiskt också jätteviktigt. Man tittar på, man kan hitta en del effekt i systemet, till exempel om man sätter sig ner i ett fysiskt rum och tittar på vilka möjligheter man har och vem som behöver effekt, till exempel. Så att de får vi inte glömma när vi pratar om räntor och såna här väldigt hårda, fyrkantiga saker. Det finns mycket vi behöver göra mellan olika sektorer också, vad gäller samtal och samarbete. Det var det som tanken som slog mig. Tack. En fråga till dig, Carl, som jag vet inte om någon av er tänkte på det i modellen. Vart är havsvinden? Ja, det är en bra fråga. Vad som händer i den här modellen, det är ju att havsvind och landvind, de konkurrerar ju med varandra. För att blåser det ute till sjöss, så blåser det ofta ganska mycket även inne på land. Inte alltid, men oftast så är det så. Och det betyder att de konkurrerar direkt med varandra. Landvinden är billigare. Det är därför den byggs ut före havsvinden. Så länge det finns möjlighet att bygga ut landvind, så kommer landvinden att liksom, i en sån här modell, att vinna. Och så är det bara. Vi har varit ganska generösa med hur mycket landvind vi tillåter i modellen innan vi säger stopp. Nu har vi liksom byggt mer än folk klarar av. Och det är därför havsvinden inte kommer in. Men det finns en annan grej att man kan tänka på där. Och det är också att i en modell så här, så måste vi göra avgränsningar. Alltså,
Det finns landvind och det finns havsvind. Det finns ingenting däremellan. Det finns två kostnader. Och vi tänker att de mest gynnsamma lägena för havsvind, kustnär, kanske finns bra anslutningsmöjligheter till stamnätet och så vidare, de kommer ju kanske vara mycket billigare än vad den här modellen tror. De kanske man snarare ska räkna in lite grann i den här landvinden, och de tror vi nog kommer kunna byggas. Så jag tycker inte man ska vara liksom se det så svart och vitt att det är liksom antingen den eller den, utan det kommer ju liksom bli en mix av båda. Och men vi tror ju liksom att vi ska försöka uppmuntra de havsvindställena som är de mest lönsamma och de liksom som är enklast att bygga ut. Så det är absolut inte så att vi har någonting emot havsvind, men vi tror att den kommer behövas också. Ja, nu ser jag att klockan börjar dra sig, så jag tänkte snart släppa in frågor, om det kommer frågor, snart. Jag skulle vilja att ni allihopa gjorde en kort en minuters avslutning var. På vad ser ni som den viktigaste saken som vi nu behöver jobba med under nästa år? Men jag fortsätter nog på mitt föregående spår där med samverkan. Jag har en egen, men och jag kan hålla med om det, absolut. Och jag skulle också vilja se att som du var inne på, vi släpper de här liksom kulturkrigsbitarna, utan vi inser liksom att vi kommer behöva alla möjligheter här. Ny vindkraft för att klara behovet på kort sikt. Det utesluter inte heller att vi har ett ännu större behov på lång sikt. Och för att kunna klara det ännu större behovet på lång sikt, ja, då måste vi även ha kärnkraft på lång sikt. Så att jag tror att det medskicket är väl att vi ska sikta liksom på 2050 att ha ett helt CO2-fritt system som också är konkurrenskraftigt. Vi kan inte fokusera enbart på vad som går snabbast att bygga ut de närmaste 3 åren eller 10 åren. Utan vi måste ta med båda delarna, men framförallt måste vi se riktigt långt ut där systemet ska vara färdigbyggt. Så det är väl vad jag skulle vilja ta med. Ja, jag skulle också vilja att man kommer överens och gärna över blockgränsen, att man har någon sorts ny energiöverkommelse som håller långt fram i tiden så att alla vet och kan planera kring det. Och att man öppnar för både kärnkraft och vindkraft så att vi får den här mixen som vi behöver. Och sen så behöver det också komma till finansiering. Om inte det sker så kommer ingenting hända. Och jag tror inte det är så att staten behöver ta in Wallenbergs pengar, utan man får se vad som staten och näringslivet, vad de är bäst på och vad de kan förse varandra med. Och det näringslivet kan göra är att de kan bidra med kompetens och erfarenhet och staten kan bidra med finansiering. Så det är den bästa kombinationen, tycker jag. Ja, nej, men jag var inne på det tidigare, just det här liksom att titta på färdplaner för respektive kraftslag. Så att det tror jag kommer vara väldigt viktigt. Och en poäng som inte alltid kommer fram, det är att om vi kan bygga planerbar kraft i södra Sverige så kan vi också utnyttja den befintliga infrastrukturen bättre, det vill säga elnätet. Och det är också ett sätt, tycker jag, att då kan vi komma ännu snabbare fram genom att utnyttja den befintliga infrastrukturen bättre. Så att just den här paletten av olika kraftslag tror jag blir väldigt viktig. Jag skulle säga, jag instämmer i vad alla har sagt. Och du sa egentligen så här att vi skulle välja ut en sak. Men jag tänkte snarare så att jag tror att vi måste jobba ganska brett också. För jag tänker lite så här, många bäckar små för att möta de här utmaningarna då. Och det innebär egentligen att alla är med och drar, hur ska man säga, sitt stack till strån. Allt ifrån, hur ska man säga, lagstiftare med vad de kan göra, till såna, liksom hela kedjan, till de som jobbar med teknikutveckling, om man säger så, marknadsutveckling, allting. Så lite så faktiskt, jobba även brett med allting för att få allt på plats. Så tänkte jag tacka panelen, tack så mycket. Tack publiken för frågor. Jag hoppas att ni har tyckt att det har varit intressant. Rapporten kommer också finnas tillgänglig. Tack så mycket.